Peters bästa vän är en drake som heter Elliot. Ibland är Elliot osynlig. Ibland är han otrolig. Och ibland omöjlig att hålla ordning på. Men om Peter råkar i knipa, då finns alltid Elliot till hands. Det här är berättelsen om en ung pojke och en härlig, busig och omtänksam drake. Tillsammans tänder de en fin känsla hos alla de möter. Walt Disneys klassiker. Peter och draken.